Ja, Mikael Schumacher. Vinst mot AIK med 4-3. Ja. Kort kommentar om matchen. Nej, det var en bra match. Högt tempo. Två lag som ville mycket ut och vi hade enormt stöd från läktarna, vilket kanske märktes av på slutet. Vi fick den lilla extra energin och överlag bra match av oss, tycker jag. Vi tar 3 poäng och det är det som är det viktiga. Ja. Känslan när Vesslan klippte in där då? Ja, men det var gött. Det var det? Ja, det var skönt. Din egen insats då? Du var borta ett tag. Ja, nej, men jag tycker absolut det är ett steg framåt. Finns fortfarande saker man kan finslipa där ute och kanske hitta varandra lite bättre, men som sagt, det är min första match nu på ett tag och tycker att jag har mycket energi, jag orkar mycket där ute, jag åker mycket skridskor och sen när vi hittar varandra lite bättre allt eftersom så tror jag det kommer att bli bra. Mm. Hur har du gjort för att hålla igång nu när du liksom har match, inte fått matchträning? Det ser ut som du trots allt hade lite match i det på något vis. Nej, men jag har ju tränat med laget hela tiden. Plus att jag har kört extra både fys och med juniorerna här i Södertälje som är 2 bra lag, både i 18 och i 20. Så jag har alltid fått min träning vid sidan om, så att det har bara varit för mig att ligga i och köra hårt. Men man kan få lite matchtempo när man kör med juniorer. Kanske inte den riktiga matchen, det får man kanske aldrig när man inte spelar match, men du får göra det bästa av situationen helt enkelt och det jag försökte göra. Västervik hemma. Måndag, tankar kring den matchen? Jag försöker väl inte fundera på något annat än 3 poäng för laget, det är väl det som är viktiga. Sen att jag försöker ta steg framåt hela tiden i min egen utveckling, det är väl det som är det viktiga också. Sen allt annat, det får man lägga vid sidan om. Det är inte så mycket, något som jag lägger stor vikt vid. Nej, men idag önskar vi lycka till i den här matchen, hela säsongen givetvis. Tack så mycket.